Hej, jag heter Tindra och jag spelar Klara i Barracuda Queens. Hej, jag heter Sandra och jag spelar Frida. Hej, jag heter Thea och jag spelar Mia. Bli miljonär. Nej. Okej, du vet att inte du blir. Tack Jenny, tack Jenny. Jag fick på mig själv. Dö först om ni var med i en skräckfilm. Va? Ja, det känns som jag hade gått ner på fel trappa. Ja, okej, okay, det är typ sant. Så hade jag typ hamnat i källaren och så hade jag bara... hej! komma undan med ett brott. Jag tror du kan ljuga jävligt bra. Sneklar dig ur bra situationen. Ja, bara, va? Nej, det var inte jag. Ja. Använda 3-dagars-regeln. Jag tänkte faktiskt att jag kommer ihåg. Lämna festen först. Tror att den kommer bli rik? Nej. Och lämna festen. Ja, det är jag. Och glöm inte bort att streama Barracuda Queens nu på Netflix. Thank you.